Ikväll blir det en orsa påska. Den brukar kallas Torsmopolskan eller polska efter Erik Höst. Alltså Erik Höst med H, inte Erik Öst. Det var ju en hälsingespelman som åkte runt i folkparken och spelade fort. Och det gjorde han jättebra. Men det här är Erik Höst, alltså en gammal orsapolska. Den går i D-moll. Och ja, det är inte någon idé att jag säger så mycket nu, utan det tar vi lite längre fram. Jag spelar den ett varv, så du får liksom höra vad det handlar om. Som sa att orsapolskor så ska fraserna prata med varann. Och hur gör man då det? Jo, med mikropauser. Alltså nu det blev lite för mycket, men alltså det är mikropauser mellan fraserna. Ibland, om jag får till det, men det vet man aldrig. Men vi tar den sakta med allt. Alltså med de eventuella drillar och vad jag nu gör för någonting. Thank you.
stort fordon. Det är så här att jag har ett stort vägbygge, eller de håller på att bygga om järnvägen 200 meter bort här. Så hela den här sidan här är en jättestor byggarbetsplats och de jobbar dygnet runt alltså. Så ibland åker det förbi stora fordon, gulblinkande. Det kan vara grävskopor, lastbilar, baklastare och allt vad det heter. Det är ett jätteprojekt de håller på med. Men det får vi bortse ifrån. Så kommer det in ett lågfrekvent buller så är det inte jag som är dålig i magen, utan då är det lastbil på väg. Okej. Var var vi? Torsmo. Torsmo var vi. Just det. När jag spelar den här, då kommer jag att tänka på när jag gick vilse på Orsa Finnmark. Torsmo ligger ju på Orsa Finnmark. Jag måste nästan berätta det. Ja, hur ska jag göra en lång historia kort? Okej, jag var där och fiskade. Jag bodde ju i Mora på den tiden, så jag åkte upp på Orsa Finnmark och fiska, för det mesta utan fiskekort, men det är ju preskriberat nu. Men Torsmo och så en grusväg och så Tänningån och sen fanns Oreälven. Alltså Tänningån rann ut i Oreälven så småningom, så det var liksom det stora geografiska området. Och jag var lite förtjust i att studera kartor och leta på fiskeplatser där ingen hade varit på 100 år. Eller så. På väldigt länge i alla fall. Så är otillgängliga. Så det, jag hade ett ställe i Tänningån där Tänningån rann ut i en stor damm som faktiskt hette Stordammen också. Stordammen. Precis i mynningen där kunde man få riktigt stora öringar. Och grov abborre fanns det där också. Så där var jag. Och det var otillgängligt och det var väldigt svårt att ta sig dit. Men på vägen dit så hade jag lagt krok i en liten bäck som heter Kväcksälsbäcken. Där fanns det bäckröding. Och det är ju olagligt. Men det är som sagt preskriberat. Men på vägen hem då så skulle jag vittja de där krokarna och då var det ju kolmörkt. Men jag hade en ficklampa i bilen så jag lyste då längs bäcken och hittade mina krokar och fick väl, ja, fick jag 3 bäckrödingar eller 4 kanske. Och det var väldigt mycket björksly längs bäcken. Så när jag skulle gå tillbaks då gick jag in i skogen då kanske 10 meter och så tog jag sig, där är bilen. Och så gick jag. Och jag gick och jag gick och jag gick. Och när jag hade gått alldeles för länge så tittade jag på klockan. Jaha. Nu har jag gått i 20 minuter. Och jag borde ha varit vid bilen efter 5 minuter. Alltså är jag. Nu är jag vilse. Men. Och det här är jag ganska stolt över. Jag fick inte panik. Jag tittade i kassan. Jag har 3 bäckrödingar. Tändstickor har jag. Och det är alltså. Ja, det är några 100 meter till vägen. En mil upp till Tänningån. 3 mil till Oreälven. Jag är inte helt jävla borta. Men om jag går fel nu. Då kan jag få gå i 4 timmar för att kanske komma fram vid Oreälven. Och så fall följa den söderut. Nedströms då. Och runt och tillbaks till bilen. Det tar ju ett par dagar det. Men då var jag faktiskt så klok. Så jag tänkte så här. Okej. Jag stod ju alldeles stilla när jag liksom slogs av den här tanken. Fan, jag är vilse. Om jag nu har gått i 20 minuter åt det här hållet. Om jag då vänder helt om. Och så går jag 20 minuter åt det hållet. Om jag då inte har kommit fram till vägen.
då är jag vilse. Och så gjorde jag så. Och jag kom fram till vägen. Kanske 300 meter från där bilen stod. Så var en gammal folkvagnsbubbla. Som inte har med saken att göra alls. Men det var när jag gick vilse på Orsa Finnmark. Det är alltså... Sitter vi... Alltid när jag spelar en låt från Orsa så kommer jag att tänka på den där händelsen. Jag tycker jag var ganska smart ändå. Fast egentligen inte. Ficklampa i mörk skog. Nej. Det är inte bra. Man ser ju bara 2 meter. Man ser ju inte åt vilket håll man går. Okej. Nu tar jag den en gång till. Och så får du kolla om jag spelar lika som första gången. Det vet man inte heller. Tillsammans så måste man ju spela lika. Men din version behöver inte vara lika som min version. Lycka till med din version. En ganska rolig låt att spela. Lite speciell, lite ovanlig. Men kul på sitt sätt. Och för mig påminner det mig om den gången när jag hittade bilen fast jag var totalt vilse. Alltså när jag stod där så hade jag inte en susning om var jag var. Jo, det hade jag ju. Jag visste ju att jag var på Torsmåskogen. Men jag hade kunnat gått 4 mil åt fel håll. Det hade inte varit roligt. Lycka till med din version. Vi ses där vi råkas. Gå inte vilse bara. Hej då.